Så, då är klockan slagit 8. Då börjar jag med briefingen här. Välkommen till Operation Fake Peace. En fredsframtvingande övning. Eller fredsframtvingande operation där öst och väst samarbetar för att skapa fred. Och det är, jag vet inte om ni har läst min lilla historiska bakgrund, men det är så att vi har de två länderna Bordovia och Syldovia som har legat i krig, och under det här kriget så lyckades Bordovia erövra provinsen Abdovia. Och tack vare internationell hjälp så lyckades Syldovia knuffa bort Bordovia från Abdovia, men innan Syldovia hann inlämma Abdovia i sitt land igen så klev FN och stormakterna in och krävde att området skulle demilitariseras och så vidare och skapade ett status quo som har varit ett bra tag. Så nu bråkar olika former av motståndsrörelser och milisförband i området. Och nu har stormakterna bestämt att enough is enough. Så att nu ska stormakterna gå in och stoppa detta. Och därför så har man utlyst en no-fly zone över området. Och man ska gå in och rensa liksom bland de krigande parterna där för att FN ska kunna återta området. Och ja, ni ser på kartan här vilket område det rör sig om. Och röd kommer operera ifrån Bordovia, från Sochi Adler. Och blå kommer och operera ut mestadels från Senaki Kolki. Och Red 4 har då tillstånd att flyga i Bordovia och Abdovia. Medan blå har tillstånd att flyga då i Syldovia och Abdovia. Men blå får inte flyga i Bordovia och röd får inte flyga i Syldovia. Om ni förstår vad jag menar. Och den här no-fly-zonen då. Den gäller upp till flight level 200, alltså 20 000 fot. Den gäller all militär flygtrafik förutom då rysk och amerikansk. Och den gäller inte heller föranmälda humanitära transporter från bland annat FN och EU eller andra organisationer. Men notera att även om humanitära insatser ska vara föranmälda så kan det försvinna i hanteringen, så att det kan förekomma humanitära flygföretag som ni inte känner till. Och det innebär ju att man kan inte skjuta ner allting man ser liksom. Utan, ibland får man kolla om det är en helikopter som flyger, hur uppträder den? Är den beväpnad? Har den nationalitetsbeteckningar? Och så vidare. Och generellt sett så är allt flyg militärt, alltså milisflyg från Bordovia är östmateriel och allt från Syldovia är västmateriel. Och så finns det ju flygtrafik som är uppenbarligen civil. Och flyger den över FL 200 så är det naturligtvis inte tillåtet att skjuta ner den eller sådär, eller interfera. Och rules of engagement är ju att man då inte ska använda våld förutom om det är absolut nödvändigt. Utan vi ska visuellt inspektera det som finns, och så om det då är anbefallt att man liksom försöker signalera eller på annat sätt få dem att återvända ut ur zonen.
Men om man blir beskjuten så är man naturligtvis, har man naturligtvis tillstånd att besvara elden. Och Blue Four och Red Four är alltså samarbetar här mot ett gemensamt mål, och det är ju att skapa fred i regionen. Så att vi är inte här för att kriga med varandra. Utan både USA och Ryssland har ju ett gemensamt intresse i detta och för liksom området och det civilas bästa för ögonen. Lightning, Oden har startat till stopp. Indikerat, Lightning taktar. Right, du ska bli igång då. Vi börjar täcka ut mot banan. Parallellt med en samsite är oftast bästa sättet att
undvika roboten i fråga. Jajamän. Där är han redo. Och väldigt högljutt. Det verkar som att de har en straggler. Om möjligt identifiera dem när ni flyger förbi. Det ser ut som att de har en GSK. Det är uppfattat vi identifierar om möjligt. Tittar ni på Sutumi just nu, ser inte mycket aktivitet på Sutumi. Och det är uppfattat. Springfield 1-1, Overlord 1-1, Bra 0-4-3-4.
5,000 flanking. Only two through today.
status? 2000. Vila hemåt. Du kommer behöva dig hemåt på 2000. Ja, jag hinner dra en snabb för. Okej. Dra en snabb vända till, men lätta mig en snabb också. Springfield 1-1, over.
Springfield, Blend 1. Overlord, Blend 1. Pop-up group, 099. Force 140 at 3000. Flanking. Pull up, pull up. Springfield, Blend 1. Overlord, Blend 1. Bra, 301, 470 at 5000. Flanking.